Då går ordet till Marcus Allard, Örebropartiet. Varsågod. Tack så mycket. Ja. Jag sitter inte i den här församlingen för att bli era kompisar. Jag har valts hit för att ni har misskött Örebro kommuns ekonomi. Ni har skuldsatt oss upp över öronen. Och nu står ni och försvarar att ni har saboterat den demokratiska processen. Det är helt otroligt. Och nu är det då dags för er att gå lös på färdtjänsten, och från Örebropartiets sida så är det ingen tveksamhet här, utan det här är bara ett rakt jävla avslagsyrkande. Jag förstår inte vad ni håller på med. Vi har ett konstbestånd upp över 40 miljoner. Men det vill ni inte röra. Det är viktigare då att ge sig på de här människorna som använder färdtjänsten. Det är ju eran faktiska prioritering. Det är så vidrigt. Det är så otroligt jävla vidrigt, måste jag säga. Det tycker jag. Bara fika till alla kommuner. Eller till alla politiker i den här kommunen. Det är 300 000 som ni sitter och fika för. Ni vräker i er gräddtårta på skattebetalarnas bekostnad. Och nu ska ni gå lös på färdtjänsten. Men ni säger att det inte finns några pengar. Ni väljer ju det här. Det är ju helt otroligt. Helt otroligt. Jag tycker det är helt absurt, alltså. Helt absurt. Va? Ska vi behöva betala vårt fika själva? Som om vi skulle vara någon jävla undersköterska? Va? Va? Det är sånt hyckleri. Och så går ni upp och försvarar det här. Ni har saboterat vår ekonomi. Och inte bara det. Ni har låtit den här motionen samla damm på en praktikantskrivbord. Och ni står och pratar om god ton. Åt helvete med jävla ton. Är det så här ni kommer fortsätta? Men jag förutsätter att myndighetsavdelningen har ett så bra koll på vad som händer där ute. Slår är ju i linje med det samhälle som då fann. Förintelsen. Thank you.
Jönköping. Har du varit i Vivalla? Ja. Ja. Jag har varit i Vivalla. Jag har också varit i Vivalla. Det går åt IS-terrorister i det här jävla området du rekryterar. Vad är det här för någonting? Där har vi den politiska kompetensen idag. Så att folket kan se vad det är för vansinne som pågår. Att ni inte ens har vettet att sitta ner och vara tyst och skämmas för vad ni har gjort. Skäms! Det är hela jävla politiska etablissemanget i Sverige är bara degenererad smuts alltså. Det fanns en tid i det här landet då socialdemokratin stod för att försöka omfördela till något från rika människor till människor som inte hade lika mycket pengar. Då ni faktiskt stod för något vettigt, någonting sunt. Vad är ni idag? Ett korrupt, dekadent, vidrigt elitparti som slösar våra pengar. På ett äppelskrutt. Framåt är det att jobba, det att smutsa ner sina händer. Om man tänker på Sveriges väl, de är skitvärda. Gräddtårta. Distinguished foreign guests, herr statsminister, kära örebroare.